Hej på er och välkomna till en ny video. Mina videos generellt brukar vara väldigt lättsamma, men ibland så slinker jag in när jag pratar om lite djupare saker. Typ Q&As och sånt här. Och nu kände jag bara att nej, vi måste prata om det här. Och det här är liksom det djupaste jag har typ i mig. Och jag ska dela med mig av det nu för er. Och med det så blir det ju känsligt för mig. Så att jag vill bara liksom säga det. Tårar lär förekomma i den här videon. För att jag verkligen kastar mig ut och bara öppnar upp mig. Och är brutalt himla ärlig. Jag har heller inte planerat någonting om vad jag ska säga i den här videon, så att det är inte jättebra utformat. Så förklarar det varför, för jag bara satt mig ner här och startat kameran. Jag vill också säga och ge en väldigt stor triggervarning. Jag kommer prata om psykisk ohälsa och att vara på botten av botten. De mörkaste tankarna. Är det så att ni inte klarar av att lyssna på sånt, så ska ni inte kolla på den här videon. Därför vill jag att ni stänger av. Men jag har väldigt, väldigt länge velat prata om detta. Men det är väl det att vilket sammanhang pratar man om det i? Liksom. Ska man bara casually slänga upp en video och bara tjena? Nej, det känns jättekonstigt. Men i och med att det är Suicide Awareness Month, så kände jag väl att ja, det är väl kanske nu som det är läge liksom att prata om det här. För jag vill väldigt, väldigt gärna prata om det, för jag tror att, och hoppas att jag kan hjälpa någon. Jag har pratat tidigare, jag pratar ju alltid om mitt mående, hur det är och så här. Men kanske inte i den grad som jag ska göra idag. Alltså så här, jag har ju haft en väldigt berg- och dalbana i min uppväxt. Varit retad sedan dagis. Och haft svårt med kompisar, känt mig annorlunda, känt mig utanför. Hela den biten som jag har pratat mycket om. I sjuan så drog jag verkligen mobbningen igång, det blev som ett startskott liksom. Och allt bara bröt ut liksom. Och det är det här jag pratar om i min bok, reklam för den. Nidan aldrig heter den, så jag tog mig levande genom högstadiet. Det var ett par riktigt, riktigt tuffa år med mycket mobbning. Tills jag till slut slutade skolan och bara, I ain't doing this shit anymore. Så det har varit väldigt mycket mörker i mina skolår. Och ja, att vänja sig med mörker i en sån tidig ålder, det går inte att beskriva för någon som aldrig varit där. Och just därför har det alltid känts så svårt att säga, vem ska jag kunna vända mig till som verkligen kommer förstå? För som sagt, man kan inte helt förstå om man inte har varit i den sitsen själv. Så det gjorde att jag kände mig så annorlunda och inte visste vart jag skulle vända mig. Vilket gjorde att det tog så många år för mig att inse allvaret och på riktigt söka hjälp för min psykiska ohälsa. Och är det någonting jag ångrar, det att jag inte gjorde det tidigare. För det var inte så svårt som jag faktiskt trodde. Och det är inte omöjligt. Det kan bli bättre. Och det har blivit bättre. Och jag är så tacksam idag över att jag till slut tog tag i det. För den första gången som jag tänkte och kände att jag orkar inte med det här mer. Jag vill inte vara här mer. Det var när jag var 13 år. Att som 13 år
alltså man har hela sitt liv framför sig. Och att man då känner att man vill avsluta det. Åh nej, och jag, den 13-åriga Lisa kände att hon inte hade någon riktigt att kunna prata med och som verkligen förstår, och jag kände mig... Jag vet inte. Så att jag höll det inom mig och bara led igenom åren. Med alla de här tankarna, den här ångesten som började byggas upp. Och ätstörningen som jag haft sedan jag också var 13. Och försökte bara hålla tag i det minsta lilla som får mig att vilja fortsätta ett litet tag till liksom. Det kunde varit att, ja men, jag ska åka till Stockholm eller någonting, alltså sånt där, i några dagar och göra något kul. Okej, då kan jag hålla ut lite till. Hålla ut lite till hela tiden. Andra gången jag kom med de här mörka, mörka tankarna, det var i nian. Innan jag slutade, för jag fick sluta nian några månader tidigare, för att jag också var mobbad på den skolan som jag bytte till i åttan. Och gick åtta, nian. Och i slutet där så... Man kan inte känna igen den Lisa som var där. Det var nog bara ett skal av mig. Jag klippte av mig mitt hår sommaren till att jag började åttan. Nej, jag började nian, menar jag. Och jag tänkte väl att... Eller jag tyckte ju att det var snyggt. Och så var det de första månaderna. Men mer och mer så började jag må sämre och sämre, för att det aldrig blev bättre i skolan. Och jag började bara klä mig i mörkare kläder och klippte det ännu kortare. Och jag kände nog bara, jag är inte värd att känna mig fin. Jag är inte värd att leva ut såhär det feminina i mig. Jag bara erased everything that I am. För att jag såg ingen mening med det. Och till slut så fick jag ju sluta nian. Och då började det kännas lite bättre. Det var väldigt tufft efter det. Och alltså, komma tillbaka på fötter, det tog ju lång tid liksom. Efter att ha varit mobbad i så många år liksom. Efter de åren liksom, av mobbning. Och åren efter det var det väldigt mycket upp och ner med måendet. Upp och ner med ätstörningen. Men vad jag vill komma fram till en tidpunkt, det är nu i slutet på 2020, i början av 2021. Då återigen kommer jag in i en sån här period av att mörkret bara omfamnar en och dränker en. Och jag kände mig så misslyckad och jag förstod inte var det kom ifrån. För att jag hade lämnat mobbningen. Jag hade lämnat där jag kom ifrån och flyttat 40 mil bort. Jag hade tagit tag i att, vad säger man, uttrycka mig så som jag vill uttrycka mig. I stil och färg, och jag har världens bästa kille. Jag har mina katter som jag alltså dör för, de är så gulliga. Och jag har kompisar idag som är genuina och som faktiskt bryr sig om mig. Och jag trodde att det var det här som... Det var det som
krävdes för att jag skulle må bra. Att det var mobbningen och allt det som... Alltså liksom bara att jag kom ifrån det, då är det liksom klart. Men det var ju en riktig bitchsläp i ansiktet. För jag bara började märka mer och mer att det kom de här tankarna. Och att de här mörka molnen bara kom över mig och det var så svårt att komma ur dem. Man bara satt där helt numb. Och bara tryckte ner sig själv, sin existens, sitt värde. Och då tänkte jag att, alltså vad är det för fel på mig? Varför fungerar jag inte som en vanlig människa? Varför har jag det så här? När jag har så mycket att vara glad för. Exempelvis också då mitt jobb som jag älskar. Och jag tycker det är så roligt. Men ändå sitter jag där och mår skit. Liksom, jag tänkte, ja men vad ska det ta för att jag ska få kunna uppskatta livet igen? Det var typ ett så här under, bara, kan man ens uppskatta livet? Det är så sjukt att känna sig som en alien på jorden. Att jag ska inte vara här, jag passar inte in här. Jag vet inte hur jag ska göra för att passa in här. Vad är det för fel på mig? Det var så jag kände. Och liksom... Det är så svårt också att säga, ja... Vem ska man prata med? Vem ska man bara... Hallå, du, jag vill inte leva mer. How about you? Alltså så här, hur ska man kunna ta upp en sån sak? I vilket sammanhang? Det är inte något som man bara casually glider in på det ämnet, liksom. Och det gjorde ju ännu mer att jag bara tryckte bort det och lät det gå för långt. Alldeles, alldeles för långt. Men till slut... Så hade det gått för långt att jag blev bara typ rädd för mig själv. Rädd för vad jag skulle tänka när jag var själv. Det var så jobbigt att vara själv. För att då bara kom det här mörka molnet och bara slukade upp en och ens hjärna. Man blev typ tokig liksom av alla de här tankarna. Och tankarna som utlöser andra tankar. Alltså det går ju bara an och an. Jag önskar så att jag tog tag i det så mycket tidigare. För det gick för långt. Att jag sitter där och bara vill skada mig själv. På olika sätt. Att jag liksom planerat det ut i huvudet. Över hur... Hur jag vill göra för att inte leva mer. Ska man skriva ett avskedsbrev? Hur ska jag formulera det? Så många, många tankar. Och då, någonstans där i januari, så blev jag verkligen rädd för att vara själv. För att jag bara, det bara gick på automatik att jag kom i de här banorna. Och... Så att då bara, det var nog det desperata sista hoppet tror jag. Att jag skickade ett mail till min ungdomsmottagning här i, där jag bor. Och... skrev att det är riktigt illa nu och jag vet inte vad jag ska ta till. Vad jag ska göra. Jag behöver hjälp. Så jag fick en tid. För att träffa och komma och prata helt enkelt.
jag vet inte, jag var bara så brutalt himla ärlig och bara sa precis som det var. Jag tror att jag, som sagt, jag tror verkligen att jag bara väntade på det här sammanhanget där jag bara kan vräka ur med allting och bara säga precis som det är. För det är verkligen så här a mood killer liksom. Riktigt bra. Men det känns ju så här, ja, jag är ju så himla mood killer om jag pratar med någon om det, liksom. Men jag behövde ju prata om det uppenbarligen liksom. Och det kändes väldigt bra. Och det lättade på hjärtat att bara vräka ut sig allting liksom. Så jag gick och pratade 2 gånger i veckan. Och jag träffade en läkare som diagnostiserade mig med en depression då. Och på något sätt så kändes det skönt att så här få det bekräftat att okej, jag är inte en alien. Det är sertralinen i min hjärna som är för låg, eller vad det är, jag kan inte alla de här. Så jag behöver ett litet boost där för att komma på fötter igen. Och jag vid det tillfället, då kände jag bara, jag har provat så mycket genom åren. Alla grejer man kan tänka sig för att börja må bättre, ändra sin livsstil och kost och, men alltså you freaking name it, alltså allt liksom. Men inget har funkat. Och jag tror jag bara, eller ja. Jag var bara så desperat över ett sista hopp att få tillbaka livsglädjen. Att jag bara, men jag provar vad som helst. Alltså, vad som helst, ge mig bara någonting. Och det var då jag började med antidepressiva. Och ja, det är ju som, ja, som jag nämnt tidigare, att det är det bästa, bästa, bästa jag har gjort. Verkligen. Och för många är det ju så att de första veckorna blir sämre innan det blir bättre. Och det var så tufft när jag redan inte ville leva liksom. Och på det ännu mer liksom att det förhöjs. Det var riktigt jobbiga veckor. Det ska jag absolut inte ljuga om. Eller förfina. Men stödet som jag har fått under den perioden av bland annat min pojkvän, det är jag oändligt tacksam för. För att det gjorde att jag tog mig igenom de veckorna. Sakta, sakta men säkert så började det bli bättre. Och jag började märka att tankarna blev lite svagare och svagare. Och började så här sippra bort. Och jag började uppskatta livet. Och det är ju verkligen så det ska vara. Jag är liksom 20 år. Och jag har alltid velat liksom uppskatta livet, men det har inte gått liksom. Jag har känt sån desperation över att varför gör jag inte det? Vad är det för fel på mig? Men nu känner jag verkligen att jag kan njuta av det jag har. Och har man varit där på botten av botten, så jag börjar bli så konsekvent liksom att ska jag leva så ska jag ha ett bra liv liksom. Ta bort och radera allt negativt runt omkring mig som har slukat min energi och min tid. Och jag vill verkligen bara ta vara på det här nu liksom, ta vara på mitt liv.
För jag har känt att så många år har försvunnit liksom från mig. Att jag bara vill ha positivt runt mig och positiva människor som vill mitt bästa och lika så som att jag vill deras bästa liksom. Jag tänker liksom inte kasta bort det här nu. Så det jag vill liksom att ni ska ta del av liksom från det här videon, det är att det finns verkligen hjälp. Och det blir bättre. Tror eller ej liksom. Det är bara liksom att kasta sig ut och försöka. Och jag kan tala om mig från min erfarenhet liksom att det blir bättre. Och oj vad jag är glad över att jag höll ut. Men jag önskar som sagt att jag tog tag i det redan när jag var 13 år. Första gången jag fick de här tankarna. För jag tror att... Men samtidigt så vill jag inte klandra mig själv. För jag hade så mycket i min hjärna och så mycket som hände runt omkring mig. Att det fanns inte ork eller mod till det då. Men det är just därför jag vill säga det till er där ute. Att ta hjälp innan det blir... Alltså... Innan det går för långt. För det är inte värt det. Det finns hjälp att få. Och man kan prata med någon i närheten. Liksom en närhet som man känner sig trygg med. Det kan vara en familjemedlem. Det kan vara en lärare. Det kan vara bara skicka ett meddelande till ungdomsmottagningen. En läkare, you name it, en bekant, en släkting. Man kan ringa olika nummer, man kan prata i stunden där man mår skit, man kan chatta så man behöver inte ens prata. Jag tänker att jag kan skriva massa sånt i beskrivningen åt er. Du är så värdefull. Och du är så värd att uppskatta livet för du är så ung och du har så många år alltså kvar som du ska kunna få njuta av och ta vara på. Tillsammans är vi starka. Det finns hjälp att få.